Stort tack till Lidl som sponsrar tredje säsongen av Marcus bjuder in. Nu åker vi. Nästa gäst i Marcus bjuder in har en stark koppling till Italien. Han har varit fotbollsproffs där. En av våra största fotbollsspelare genom tiderna, får man väl ändå säga. Jesper Blomqvist driver pizzeria och han vill att jag ska laga skaldjursrisotto. Marcus var ju ganska hård mot mig när det var tävling och han satt i juryn i Mästerkocken. Så att jag fick lite skit för min risotto första gången, men andra gången tyckte han att den var ganska bra. Så att jag kommer att granska honom stenhårt idag. Jesper, välkommen! Ja, men tack så mycket! Gud, vad trevligt. Det här ser jag fram emot, Marcus. Gör det? Ja, jag är nervös. Det ska du vara. Exakt, det är lite ombytta roller nu. Ja, verkligen. Man var ju livrädd för dig mest hela tiden under programinspelningen där. Du pratar om Sveriges Mästerkock VIP. Alltså. Ja. Så det var väldigt nervöst, men också fantastiskt roligt och lärorikt, verkligen. Men du vann ju. Ja, men jag gjorde ju det till slut. Till slut så hittade jag någon slags tog bort lite av nervositeten och kunde liksom vara mer fokuserad. Men just matintresset då, för att jag såg ju hur du var i den tävlingen i Mästerkocken då, att det var ju liksom, då såg man ju att du ändå hade koll. Du visste vad du höll på med, du visste ju vad som passar ihop och hur det ska smaka. Men vad kommer matintresset ifrån från början? Ja, nej men det började väl egentligen tidigt med jag tyckte nog ganska tidigt om att prova att laga lite mat, men väldigt enkelt när jag var väldigt liten. Liksom hade jag en mormor som bodde ute på en bondgård och de hade egna kor och hade egna ägg, liksom allting. Men sen var det när jag flyttade till Italien som jag verkligen insåg vad det här med passion för mat och vad det kan betyda och hur enkelt det också kan vara ibland om man har bra. Men var det helt nytt för dig, alltså det italienska köket då, eller? Ja, men inte helt nytt, men alltså jag hade ju käkat pasta och köttfärssås och de enkla, men risotto var ju verkligen, om vi nu ska gå in på det, var ju verkligen sånger som jag inte hade käkat innan. Kliver in på Milanello, det är Milans träningsanläggning. Och en av de första dagarna får vi den här risotton serverad och jag tänkte, vad är det här för någon risgrynsgröt? Och då sitter jag faktiskt med Maldini här, det var en av de rika. Han bara, Jesper, det här är det bästa riset i världen, säger han bara. Jag bara, okej, tveksamt. Men så började jag käka och på den vägen är det. Sen dess har risotto varit... Och vad smakade den risotto? Ja, men då var det en klassisk risotto milanese med en saffransrisotto som var magnifik. Liksom. Det är inte en så superkomplicerade smaker, det vet du, men väldigt bara rent, gott. Och sen framförallt handlar det mycket om konsistens också. Ja. Jaha, och då, du var inne på det, risotto. Du har ju bett mig att laga en skaldjursrisotto här idag. Ja. Jättespännande idag. Varför då? Alltså. Nu ska vi se vad du har för. Jo, men jag tycker alltså skaldjursrisotto, det är väldigt sällan jag gör det, nästan aldrig, för jag tycker det är svårt hemma att ha alla ingredienser. Och sen veta hur man ska få till de här djupa smakerna. Nu blir jag så jättespänd på hur du ska. Jag ser ingen färdig buljongtärning i alla fall. Nej. Det finns inte här. Det är bra, det är båda gott tycker jag i alla fall. För att du bjöd ju mig på skaldjursrisotto. Det var inte skaldjursrisotto. Det var ju en milanese, tror jag, den första, och en svamp. Ja. Så. Var jag nöjd eller? Alltså jag var lite tveksam till den ena, vill jag minnas. Ja, men du var väldigt tveksam till den första. Och jag brukar ju hålla en ganska låg profil. Men jag hade ju då hetsat lite och sagt att jag gör det en av de bästa risottorna i världen. Och det fick jag ju äta upp av dig direkt. Man kan inte kasta upp en boll så här. Det går och jag ångrade mig djupt. Så efter det höll jag väldigt låg profil hela vägen fram till finalen. För jag ångrade. Jag bara, nej, varför skulle jag säga? Ja, då får vi hoppas att den här risotton sitter. Och nu har jag ju press på mig. Jag har ju lagat risotto tidigare här på YouTube. Men det är klart att konsistensen är viktig, och det är väldigt individuellt hur man vill ha den också. Men det jag tycker är det viktigaste med risotton, det är väl att den upplevs ganska krämig, men att den inte är för tung ändå. Att man vill ju få fram smaken utan att den blir för tung. Och sen är det ju, nu blir det här det blir ju som en liten mellanrätt man äter. Det är inte mer, man ska äta det som en stor varmrätt. Jag kommer att göra en blåmusselbuljong. Okej.
Därför att jag tycker i en sån här risotto, blåmusslor är så otroligt tacksamt att koka buljong på. Dels är det väldigt billigt och sen så kokar man dem och sen får man en sån otrolig havssmak i det. Så jag kommer börja med det. Och då tar jag en schalottenlök och en vitlöksklyfta. Och det här är ju bara för att ge lite smak till buljongen. Så att jag skivar ner lök tunt. Olivolja här. Och sen brukar jag göra så att jag lägger i lök och vitlök. Och det här är ju väldigt lite lök och vitlök. Det behövs inte mera för att sätta smak på buljongen. Däremot så brukar jag fräsa det här lite grann så att det släpper smak i oljan. För att oljan kommer ju vara kvar i buljongen och då ger ju den smak till risotton sen. Och sen brukar jag lägga i en kvist timjan. För jag tycker att det är väldigt gott tillsammans med musslor, alltså till det färdiga resultatet sen. Och sen har jag ju då, det här är 1 kilo blåmusslor. Ja, precis. Det är ett nät som man köper. Jag har spolat dem i vatten. Just det, hur noga, för det är en sån här grej som känns ganska, eller kanske det jobbigaste momentet om man har musslor, därför jag nästan aldrig, men just så hur noga måste man vara, eller ska man? Numera, eller de som jag köpte nu, de är väldigt tvättade. De är ren, så jag brukar bara skölja dem lite grann i vatten. Och ser man några musselskal som är spruckna, då slänger man dem. Bort med dem direkt. Sen lägger jag bara i musslorna så här. Rakt ner. Och sen är det bara att röra om. Och sen tar jag ett torrt vitt vin och häller på. 2 deciliter. Lock på. Och nu ska det här bara få ett snabbt uppkok egentligen. Då kommer ju alla musslorna att öppna sig. Här köpte jag några stora rödräkor. Och då sparar jag det här skalet här. För jag tänker att jag ska göra en liten skaldjursolja som man kan ringla på efteråt. Okay. För att få fram skaldjurssmaken men ändå inte att koka med. För ibland så kan det bli att när man kokar en sån här skaldjursbuljong och kokar ner det i en risotto så kan det bli väldigt kraftig, liksom tung smak. Så den här vill jag ska vara lite piggare och fräschare. Därför så är det tacksamt att göra en snabb olja på det här. Spännande. Och det blir samma sak här då i den här pannan här. Lite olivolja. Ta lite mer för att det... Sen lägger jag i skalen. Samma här, en liten vitlök. Och 2 vitlöksklyftor här. För här vill jag ha lite mera vitlökssmak i den där oljan. Och du kanske blir lite chef där och får röra lite sen när det börjar fräsa där. Ja. Men det går väl bra? Ja, lite grann kan jag. Du hjälpte ju till ibland också. Så att... Nu är musslorna klara. Det ser du ju. Och de släpper ju väldigt mycket vätska. Får ni också kolla. Jo, men nu börjar havet komma. Ja. Det är härligt. Så kan den stå där och droppa av lite grann. Och sen har jag då förberett så att jag har en fin maskesil så att jag kan sila av den här buljongen då. Utan att få med eventuellt lite grus och små partiklar. Så att den blir så ren och klar som möjligt. Då kan du få röra lite grann med det. Så ska jag samtidigt skära ner 2 tomater som ska i där.
Och det är bara för att ge tomatsmak i den där oljan. Det här doftar ju helt fantastiskt. Gör det? Ja. Jag lägger i det här nu. Det är 2 tomater och en timjanskvist åker i. Så kan du blanda runt. Rör runt lite där igen. Nu går jag in med en lite neutral olja i det här. Extra. För att nu blir det ju nästan som att man kokar en buljong. Ja, men i olja. Men bara i olja då. Därför att det är ju oljan som du sparar sen. Som vi ska spara sen. Ja, det här doftar ju helt otroligt nu. Ja. Mm. Men berätta mer om pizzerian då. Eller nu är det mer en restaurang. Det var pizzeria först och nu är det ju en fullskalig restaurang. Ja, alltså när jag kom in då var det ju bara ett 30 platser kanske. Och sen har vi uppgraderat en gång och nu har vi kanske nästan tagit så vatten över huvudet. Men nu har vi nog nästan 200 platser i stora matsalen och sen har vi en festvåning och sen har vi på sommaren 150-200 platser ute också. Jättekul och spännande och nu gör vi ju glass och egen glass också, vilket är fantastiskt, och vi kör pasta och förrätter. Så jag tycker för pizza är ju liksom inte, det var en del som jag tycker, men att få hela maten från Italien känns väldigt... Och vad är favoriträtterna som du minns själv som du har tagit med dig, som du absolut känner, men det här vill jag ha med på menyn? Ja, alltså... men en sak, och det var nog den mest klassiska, det var pasta och tomatsås. Alltså, för det var en sån här grej som vi kunde äta 3-4 gånger i veckan minst. Man fick det allt som en liten tallrik innan man fick köttet på träningsanläggningen. Och den finns där som en del. Sen byter vi lite, men vi har risotto på menyn nu äntligen också. Och den gör han väldigt... Ja, men den är bra också. Och, för det tycker jag är ett sånt bra test. Går man på en restaurang, testar risotto. Ja. För det är inte ofta här i Sverige jag tycker att jag hittar en bra risotto på restaurang faktiskt. Jaha. Nej. Nu ska jag göra risotton då. Ja. Jag brukar göra så här. Jag har schalottenlök och vitlök. Panna. Olivolja. Men du vet ju hur man gör risotto. Ja, alltså, även om din inte var okej. Exakt. Andra gången tyckte du om det då, tror jag, lite bättre. Då höll jag låg profil överhuvudtaget. Nej, men jag har ju gjort och läst mycket till och med om det, för jag tycker att det är så. Men sen inser man, det går ju också att variera, både vin utan vin. Du kan, absolut. Smör, ost, inte allt. Alltså det finns ju 1000, så det är kul att det går att göra på många olika sätt också. Lök, vitlök, fräser, och det är bara så att den ska bli lite glansig och mjuk. Sen tillsätter jag ris. Det gör jag. Jag vill inte göra så mycket, det här kommer räcka gott. Ja. Men här är det ju viktigt att man fräser riset då. Just det, och varför gör man... För det vet jag att man ska göra, men jag vet att det ska börja se så här Men vad är det man åstadkommer egentligen? Dels så är det så att du täpper ju till porerna på riskornet lite grann. Vilket gör att det blir enklare att behålla det, att du får det al dente. För det är ju det viktigaste av allt kanske när det kommer till det. Och sen så blir det liksom, vissa steker det här ganska hårt, vissa lite mindre. Men det blir ju en annan typ av smak också på riskornen. På kornen? Ja. Okay. Sen brukar jag ta en gnutta salt i från början. Inte för mycket, för sen ska jag i parmesanost, men det är också för att få in en liten grundsälta i själva riset. Mm. Det får inte vara för mycket, men lite grann. Ja, det var nytt. Slår jag på torrt vitt vin. Deciliter ungefär. Nu, kolla. Ja, nu har ju vinet kokat in. Så nu kan man då börja tillsätta musselbuljongen här. Och den här innehåller ju också naturlig sälta från musslorna, eftersom de har då levt i havet, så att de har ju en grundsälta i sig.
Men nu får man ju då sakta tillsätta lite mer buljong i taget. Röra regelbundet. Så lite buljong, men du tror att det är det jag brukar... Men fasen, det här blir spännande. Vi får se. Det som kommer hända nu är att den här kommer ju koka upp in i riset, blir väldigt koncentrerad i smaken. Ja. Skulle det vara att vi behöver mer vätska, då kan man ta lite vatten. Då tar man med vatten på. Ja, för den är stark den där. Ja. Men under tiden så kan man ju passa på då att riva parmesanost. Ja, och då kommer ju min brännande fråga här. Om vi pratar strikt italienskt. Ja. Vad brukar de säga om ost och skaldjur? Ja, och då säger man ju i Italien, det ska man inte ha. Nej, när man äter en pasta ska man aldrig ha ost på en skaldjurspasta. Nej. Men på risotton då? Har de ingen ost i risotton? Nej. Inte då heller. Jag tror är ju sjukt känsliga när det kommer. Ja. Jag vet inte, men det är lite samma där. Förut var jag så nej, man ska aldrig ha ost på eftersom de görs. Men nu så här, smakar det gott och blir det gott så... Och jag är av den uppfattningen, jag tycker det är jättegott att ha parmesanost på en räkpasta eller vad det nu kan vara. Men det ger ju men jag tror att det handlar väldigt mycket om, nu har jag ingen aning hur de resonerar. Det finns ju säkert tusen olika anledningar. Exakt. Man vill ju kanske inte att osten ska ta över smaken från skaldjuren. Men det är väldigt gott till. Ja, helt klart. Jag håller med. Men det var spännande att höra. Sen kan man ju också rent krasst säga att bara för att de är italienare behöver inte betyda att de har rätt. Så kan det vara. Eller hur? Ibland får man ju säga så också. Och sen så gör ju vi vad vi vill här inne. Ja, så är det. Det är ingen som ser det här. Exakt, det blir inga visningar på det här. Jag måste bara säga att jag har nog aldrig fått så mycket, men det här är också ett tecken på att de gillar sin mat i Italien. Jag har nog aldrig fått så mycket som stor artikel som när jag vann Mästerkocken VIP i italienska tidningar. Stod det där då? Nej, men alltså när de fick veta det vart ju liksom, det vart jättereportage. Alltså det var skit, de ringde 3-4 tidningar. Och du fick ge segerintervjuer på italienska? Ja, italienska. Absolut. Du pratar italienska? Ja, flytande. Hur lät det då när du sa Marcus var en helt otrolig domare som pushar mig och älskar min pizza liksom. Questo Marcus nella giuria era proprio fantastico. Mi dava sempre così grandi complimenti. Var det bild på mig också i tidningen? Eller var det nej, det var det nog inte. Nej, det var inte det. Nej. Men då, nej, det är klart. Men det var väl... Okej, vi får ta det nästa gång då. Ja. Kanske efter det här. Ja, men kan du inte säga då, så att vi når ut lite till en internationell publik, så kan du titta in där och komma och säga att det går jättebra att ha parmesanost. Ja, precis. Senti, non è nessun problema usare il parmigiano reggiano nel risotto con i gamberi e queste cose dal mare. Va benissimo. Exakt. Jag ska passa på samtidigt här att plocka lite musslor som vi ska ha. Jag ska inte använda alla nu. Men några musslor måste vi ha på risotton också. Då brukar jag bara plocka musslorna. Sen kan man titta. Det sitter som en litet... Man kallar det ofta på köksbordet att det sitter som ett litet skägg. Liksom. Ja. Så det tar man bort. Det tar man bort också. Oj, det är ett jädra piller att göra då ändå. Men det blir ju så mycket godare när man gör det. Ja. Och lyxigare. Ja, verkligen. Jag måste säga det som slår mig allra mest. Men det märkte jag ju i Mästerkocken också. Det är ordningen du har jämfört med själv när jag slår. Då är allting överallt. Men här märker jag, det är ju riktigt superstädat hela tiden. Det är en skillnad. Jag fattar att man måste ha det så när man... Ja, det måste man ju ha. Men sen är det väl... Alltså, det är ju såklart en vanesak. Men det är väl som... Jag brukar säga att det går att jämföra med egentligen vilket yrke som helst. Att man måste ha en plan innan man börjar. Det är väl lite grann jämförbart med om jag skulle liksom gå ut och lira fotboll. Liksom. Jag har ju ingen tanke eller idé om vad jag ska göra. Jag säger bara gå ut på en plan och så kör man. Så kan man ju inte spela fotboll. Nej, på riktigt. Nej, precis. Helt klart. Hur känns det där? Ja, jag ska ha lite mer buljong. Lite mer buljong. Kör på. Så. Börjar ta över här nu. Ja. Det är nu det viktiga kommer in, då kliver jag in. Men du var ju, alltså då när du tävlade då i din stora mästerkocksfinal, hur nervös var du innan? Nej men alltså då var det ju sjukt nervöst, alltså verkligen. Jag måste nästan säga att det var värre än fotbollsmatchen. Jag hade visserligen några stora matcher som jag var lite nervös. Vilken match har du varit mest nervös inför som du har spelat? Ja, nej men det var Champions League-finalen.
För då hade jag inte spelat på 3 eller 4, jag hade lite skadad. Så jag hade inte spelat så många matcher på slut, så visste inte riktigt min form. För annars har man spelat matcher och känner att man är bra form. Men då hade jag inte spelat på 3 veckor och så skulle jag då hade vi 2 eller 3 skador. Så jag visste att jag skulle starta matchen långt innan och hann ju tänka ganska mycket liksom innan. Men hur går tankarna då inför att spela en Champions League-final? Nej, men då, det var ju stort. Alltså det var ju det största jag hade. Och man märkte, och man vill ju gärna, men det är bara en vanlig match. Men du vet, då var det, vi flög Concorde ner till Barcelona. Alltså allt runt omkring blev ju verkligen annorlunda. Även om man försökte intala sig, nej men det här är bara en vanlig match. Så var det väldigt... Det var inte en vanlig match. Nej, det var inte. Och jag hade svårt att sova dagen innan. Och man försöker med de här klassiska, men det här kommer gå bra, positivt. Men när det väl tar över det här lite mer ångesten, nervositeten, då är det ju svårt att vända. Så att jag hade tufft innan den matchen, verkligen. För jag tänker att ni är ändå ett lag. Och med alla människor runt omkring. Så man borde ju få hjälp av det. Men man ligger ändå själv och tänker på sin egen prestation och liksom vad man ska... Ja, men det gör man ju. Men samtidigt som du säger, känner man sig trygg i laget och man känner att de andra litar på en också. Då blir det mycket lättare att liksom komma över den där pucken med sin egen nervositet. Och man känner att man har alla andra peppar än. Men kommer man ut i proffslivet då var det ju lite tuffare. Det var inte lika mycket liksom klapp på axeln om man missade, utan då var det ju mer, vad sysslar du med? Kom igen nu liksom, skärp dig. Så fram till jag flyttade utomlands och spelade i Milan så hade jag ju nästan aldrig känt den här nervositeten och tyckte att det var jobbigt. Men då blev det ju några gånger när jag inte ens tyckte det var kul att kliva ut på planen, för jag kände för mycket press och liksom att jag måste, istället för bara den här som jag alltid hade haft innan, bara glädjen och då har det gått lite, ja jag förstår. Ja. Nej, men det hade nog en hel del att göra med liksom lag, att inte kände mig trygg, och vi hade lite problem med hela laget. Milan gick inte så bra, men att man inte fick den samma trygghetskänsla av lagkamraterna. Och så är det väl, alltså om man tar matlagning, det handlar ju också väldigt mycket om självförtroende. Du kan ju laga samma rätt, men har du inte självförtroende, då vet att det här har jag gjort många gånger, det här kan jag hantera. Det blir inte lika gott, man kan ju känna det. Han har en dålig dag. Nu är det så här. Lite buljong kvar. Jag tar i det sista. Jag har satt på en stekpanna här som vi ska steka räkorna i. I den här kastrullen så kan jag då passa på att sila av oljan här. Så har vi det klart. Det här kan vi ställa åt sidan, för det här kan jag sila av och använda. Okej, ta ut ännu mer. Ja, för att nu ser du här. Oj. Men alltså, herregud. Kan du få smaka på det? Ja, får jag det också. Och nu är det ju inget salt eller någonting i där. Utan det är ren skaldjurssmak, alltså. Läckert. Torka rent här. Ja. Sen har jag lite persilja här. Jag ska hacka ner här. Så att jag är förberedd, så att jag har allting. Ja. För det är ju så med risotto att när den är klar, då måste den ju ätas. Då finns det ju ingen tid att... Nej, då är det skarpt läge. Då måste gästerna sitta till bords. Och du sitter ju där. Ja, jag är redo. Räkorna. Jag steker dem hela, så kommer jag skära ner dem efteråt. För att de håller sig saftigare om jag steker dem hela än i mindre bitar. Plus att jag ska ju samtidigt då montera ihop risotton här. Ja. Då kommer jag ta i risotton här nu lite smör också. Brukar du ha det? Det är absolut, det tycker jag. Och sen stänger jag av plattan för att säkerställa då att det inte börjar koka när man tillsätter osten. Nu kör vi osten. Nu kör vi osten. Ja. Cut. Skriker de. Nu är det nya rubriker. Men...
Hur ser det ut tycker du? Ja, det ser. Och där har du det där hemliga. Det där är ju inte... För här gör man ju också då för att blanda den här noga och få den riktigt luftig och fin. Så jag bara vända på den här. Och nu gör jag så att jag stänger av den här plattan också. Ja. Nu lägger jag ner musslorna här i också. Så att de blir lite ljumna då. Och sen så ringde jag på lite extra olivolja. Jag torkar rent för nu är det dags att lägga upp det här då. Oj, vad spännande. Det ser väldigt trevligt ut. Gör det? Ja. Och sen då det här som kommer att ge lite extra god krydda på det hela. Andaktsfull väntan. Nu är det Jesper Blomqvist. Ja, nu är det dags. Nu är det nära. Så då. Wow, vilken stilig uppläggning också. Det här båda gott, hörru du. Tack snälla. Aha. Varsågod. Tack så mycket, tack så mycket. Smaka på risotton. Jag älskar att äta med sked. Ja. Gör du det också? Ja, jag tror att vi kör på det idag helt enkelt. Då smakar vi. Hoppas att den ska funka. Jättesmarrigt. Men Exakt, var har du lärt dig det någonstans? ja, precis. Bara jag hittade just den där blicken som man fick och bara tugga och så. Och sen kommer de. Nej. Super coolt att det går att få fram så här mycket liksom havssmak, skaldjurssmak. Alltså på den här korta tiden. På kort tid. Men det är ju, hemligheten är ju musselbuljongen. Ja. Och att man gör en liten skaldjursolja som passar ihop med räkorna som är stekta på. Det som jag också känner när jag äter. Eftersom det var vin i musselbuljongen. Så får man ju en otrolig fräschör i risotton också. Även om det är parmesanost som står för sälta och sådär. Men jag tycker det funkar jättebra att ha parmesan i en sån här. Ja, nej men alltså det säger vi. Nu hädanefter får de köra parmesan. Får alla göra det. Ja. Jesper, jag har en ära att ha dig i köket. Och kul att jag fick ge tillbaka lite grann till dig eftersom du har lagat så mycket mat till mig. Ja, men det var fantastiskt kul att få komma och se igen och få suga åt sig de här detaljerna igen och lära sig. Verkligen, det här ska jag hem och göra själv nu. Och ingredienserna, det får ni i texten under klippet. På allt det som jag har använt till den här risotton. Sitt kvar och ät i lugn och ro. Det är ingen stress, vi äter upp allt som är kvar och teamet får smaka också. Tack till alla er som tittar. Och så ger dem en riktig känga. Ja, precis. Non dovete più avere paura di mettere i parmigiano reggiano sul risotto con le cose dal mare perché va benissimo. Si. Gott. Nu äter vi vidare. Nu äter vi vidare här. Supergott. Tack ska du ha. Tack. Ja.